Hej, vi fortsätter att slipa med vloggen här. Jag har precis vaknat nu och jag blev sovet typ och jag är vaken. Men vi ses sen när vi har blivit pingare. Nu har båda vaknat, men nu är jag trött. Du vaknade inte i tid. Ja, vi ska snart gå ner och äta frukost i alla fall. Hoppas jag, för jag är superhungrig och trött. Ja, det får du bli fuller. Vi ska ha lyxfrukost. Det har vi bestämt. Och jag tar med den. Du ska dra några ögon på. Ge mig den då, den ligger där. Jag kan inte hamna. Den där. Rasmus sitter i soffan och ska spela någonting. Här ska vi äta frukost nu. Vi kommer på frukost. Vi äter båda samma mat. Eller mat, frukost. Och boy med macka. Bästa frukosten och så. Och han spelar Resident Evil. Världens läskigaste spel. Jag spelar Resident Evil 7. Sitta på det här, Puma då. Puma, sitta på det här som jävligt. Vi har hunden. Men tis nu! Det är hunden som låter. I alla fall, nu har jag klätt på mig kläder. Whatever. Och mitt hår har blivit kaos. Vi har gymnastik och spelat Black Ops. Lite. Och nu ska jag ta någonting och äta lunch. För jag var hemma och äta lunch nu. Och sen ska jag hälsa på sin farfar. Så nu ska vi äta lunch. Och sen ska vi gå och typ köpa något gott eftersom att det är lördag. Nu har jag ätit en mikropizza. Och nu värmer jag en till. Det är 55 sekunder kvar. Det står där. Och mikro är gammalt. Så det är det. Och jag vet att mitt hår är fortfarande kaos. Jag ska fixa det sen. Men ja. Och snart kommer förmodligen på man kommer. Vänta, nej, nu blir det mörkt. Nu är det ljust. Just det, jag vänder bort. Men då som jag förstår det. I alla fall. Nu. Tycker jag tråkigt. Det är liksom ingenting att göra. Jag tänkte att jag ska sminka mig nu. För nu var det väldigt, det var länge sedan jag sminkade mig. Så. Jag ska göra det igen. Jag vill hämta mina borstar nu. Du, nu. Jag började skriva. Alltså, just när jag började skriva det. Då så. Liksom. Har jag ingen direkt mugg om man säger så. Så att, då har jag små borstar i den här. Och de stora i den här. Så jag måste så här. Köpa. Men nu tänkte jag göra för att jag ska sminka mig. För att det är så länge sedan gått. Det är väl det. Jag är klar. Jag har inte sminkat mig jättelänge. Hur blev det? Det är bra eller inte? Det blev väldigt mycket mascara. Jag tycker det är fint med mycket mascara. Nu vet jag inte vad jag ska göra. Är det mamma? Nu har det lite senare och klockan är ungefär 5:05 sen. Och en ny kompis har kommit. En ny? Men. Jag har typ gett mig sedan jag var 4 år. Men. Rosie! Följ henne. Hon heter Rosie, du vet. Jag har inte sett henne. Nej, men jag pratar om Instagram och sånt. Hon heter Rosie, du vet. Med Zäta. Och Puma är lite klantig så hon fick springa hem och byta byxor för att hon ramlade flera gånger. Och så också gick natt. Berätta. Nej. Jo. Nej, orka. Och vi grillar. Har ni grillat klart? Vi har grillat. Puma, de har typ grillat klart. Daddy, säg hej. Ser normal ut också. Han kan se normal ut, tro mig. Aj! Tramp fucking grus. Jag har också sådana där strumpor. Nej. Hej. Så Puma ska äta här. Här är mamma, jag kan inte filma dig. Och här är Timmy. Du kanske ska klippa bort den här. Men jag vet inte vad saxen är. Ja, här fanns den. Så. Jag dödade den. Bombisar. Hon ville hänga med oss i natt, sa hon. Kanske på plats och sova alla tre.
Det finns ju inte det. Det finns ju också. Är det sant? Två siffror att laga. Pirat! Det finns den stora madrassen och Nathalie säng. Så. Men alla. Som ni båda på madrassen. Ja. Mm. Det var som ni sitter, jag kunde inte motstå den. Nej. Vill du? Vill du? Och så vill vi ju mer. Vill du? Ja. Vill du? Ja. Vill du? Ja. Va? Jag lovade honom att spela. Jag fick åtta chokladbitar. Jag fick åtta marabobitar av Esmus. Jag lovade honom att spela. Ja, ja. Alltså nu kanske alla tre ska sova så som det går. Alltså oh my god. Titta hur mycket rök det är. Alltså oh my god. Alltså, Nu grillar de. Nu grillar de korv och kött i hamburgaren. Då ska du äta, Martin. Kött och pommes, vad fan? Det var för hårt istället. Vad ska du äta med Nathalie? Kött och pommes, vill du käka här? Ja, precis. Uh-huh. Jag vet inte. Jag vet inte. Det är det här som äter också med en kompis. Åh, vad lätt va? Det finns det här. Jag har exakt såna här strumpor. Fast nu har jag ett par vita på mig. Det är en djurmodell här, modell. Nej, du, Rosalind, vi har såna strumpor. Nu ska vi gå och hämta packningen. Vi har gjort det till mig. Ja, så nu ska vi gå hem till Rosa och hämta hennes lilla pack. Oj, jäklar. Hennes lilla packning. Hon måste inte vara så att... Yes. Vart är det? Men orkar nu. Jag gör det när jag kommer tillbaka. Då får jag det. Nej, du är som en handikappad. Vi ska i alla fall nu hämta bara hennes typ väska och lite sånt. Han bara kör sånt. Det här lasten är faktiskt lite, nu kommer man att ska ha en halv jakt. Talang, vadå? Talang. Hon ska ju säkert talang nästa år. Det skriver den, jag också. Den hade gått. Jag går på Emma. Jag gör det. Men det är blod. Vi kan sätta på det efterhand för det sparar så att man inte ser sånt. Jag går på Emma ska säkert till talang nästa år. Jag också, fast inte tillsammans. Första, fast inte tillsammans. Här är... Jag ska på två. Vill man inte? Nej, vad tror du? Det är så cool. Det är så fint. Va? Vi vet. Men det är så jättestort. Men nu är vi här nere. Eller uppe. Ah! Här är Rosa. Vi har hämtat marabovatten. Marabov! Där är ditt glas. Rosa. Det där borta med prickar. Jag står där. Ja, mitt hår är kraus, jag vet. Jag har klivit mig i ögonen så jag är svart under ögonen. De har pyjamas, men jag orkar inte ha pyjamas, så jag sover i trosor. Och sen har vi smörgått om äpple och ja. Hon har puder på näsan. Hon har puder på näsan. Kolla nu, låt oss kolla nu. I alla fall. Sätt. Ja, hur mycket klockan är det? Halv ett. Rosa, där är ditt glas. Där, nu tycker jag. Halv ett. Och alla, eller så här, Rosalins låtsaspappa är det man ska säga. Nej, de ska dra nu. Ja, och hennes mamma i alla fall. Men alltså, hörni, jag har inte varit Leo på mötet. De sover skittidigt. De kommer nu sova om en timme, jag svär. Halv två kommer sova, jag ska sova fyra. Kommer du sova eller?
Jag vet inte, det är sådana. Du gör bara choklad. Men vi tar snart. Men ja, så att Nestilla måste gå på Lasse, eller mamma. Du kan har varit här nere med min familj. Och de är fortfarande nere. Om Nattis vill ha ljus, varsågod här. Jag ser för jävligt, jag vill gärna inte ha någon ljus. Nej! Vad gör? Klockan är 13:45 ungefär. Nej, halv. Nej, men den är 33, nästan 34. Om 7 minuter är 14:15. Det är fan inte. Om 4 minuter. Klockan är 33. Ja, 33. Nej, 34. Nej, 34. Ja, så som några... 34. Om 7 minuter så är klockan 13:45 prick. Så att nu så ska vi, tror jag. Jag vet inte, jag tror det. Jag kanske räknar någon med det fel, men ja. Så jag ska avsluta den här vagnen nu. Jag ska titta på TV och chilla. Och käka Marabou. Så vi hörs i nästa vlogg. Kanske blir det morgon eller någonting. Tack. Prenumerera. Jag skulle säga kommentera och du skulle säga gilla. Prenumerera. Gilla. Kommentera. Och hashtagga team Nathalie Rask. Så kör vi. Va? Skämt det var. Godnatt på dig. Jag hoppas alla raskisar mår bra. Godnatt.